Nu står vi här på flygplatsen. Taggade som fan efter Tomorrowland. Så jävla fett. Fett taggad. Det är jag, Kulan, Kalle, lite andra folk. Inte henne. Och sen ska ni få följa med på en resa genom en oförglömlig festival som jag vill kalla för Tomorrowland. Vi har precis landat i Belgien och är på väg till Bryssel. Sen efter det imorgon så ska vi till Tomorrowland. Och det kommer bli fett som inåt helvete. Och idag så ska vi till någon klubb. Jag har ingen aning vad som händer. Zulu. Kulan. Mannen. Hur är du? Du får uttala dig. Har du några ord till kameran? Jonas. Har du något att säga? Ditt försvar? Vi är så jävla trötta för vi var ute igår så att alla är så jävla slut. Men efter några bärs så blir det tag mode. Ni vet så Tomorrowland är ju känt för sin kärlek. Så man kan ju gå fram till främlingar. Hugg. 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 Och hugga. Hugg. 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 Yes, hugg. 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 Yes. Så, det är bra.